Cringe. Whoa, that water's cold. Hej, hej och välkomna ska ni vara till Vacation Simulator. Och och det här är ett roligt spel. Och den här. Okej, då kör vi Vacation Simulator English Memory back to jobb. Alltså de här två spelen, alltså Vacation Simulator är ganska lika till Job Simulator. Alltså här, alltså det finns massor. Alltså basically man går jobb, man gör saker åt. I just think this resort is so gorgeous. Grab me a photo of Crackle for my scrapbook. So we will have a photo of Crackle. Sure do. Crackle.
Pardon me? Har du någon aning om vad fan som hände där? Inte jag heller. Isn't it but nice? This one's going in the old wallet. Nah. I need to test my reflexes. Throw something at my face. Hamon. Okay, guy. Hey, try one more time. I really needed a cash dump before I got into the pool. You know. Human, I'm allergic to liquid. Turn tomato into a pancake so I won't miss out on the flavor. Human, I said pancake, not hand cake. Ha ha ha. I would have ordered a waffle, but I'm not very groovy. Pancake, please. Come on. I hope you wash that hand before flipping my pancake. I don't know why I'm ordering a pancake. They're not even real cakes. En klock gick tydligen inte. Jag var bara tvungen att kolla om det hände. Ja. I'm just a simulation! Well, I'm just here in a VR headset. I didn't ask you to pancake, I asked you to pancake! In a VR headset. I didn't ask. Thank you.
asked you to plancake. I asked you to pancake. Han kommer inte märka skillnaden. Vad så? Oh, are we throwing stuff we don't want? Here, try this. Så är Luke till mattan. Ha. Okej, jag vet inte heller. You don't need a plate if you eat the pancake real quick! Ja, jag vet att kvaliteten på det här jävla internet är dåligt här. If you make a s'more without anything in the middle, is it a sless? Whatever it is, it better... Okej. Du får ju det som du ville ha. Vad fan är det här? Åh, gud vad det här?
Bucky, ett helt år. Slå G. Nolla. Vadå, vill du en dag eller? Det kan vara precis det som jag vill ha. Small, small.